Dette er Lunde Møbler. Vi møblerer Åsane. Det skal vi fortsette med. Vi gleder oss i dag at få öppna Nordens största IKEA här i Åsane. Kuk. Där fick du den. Du tar detta bättre än de flesta, Harald. Tack. Din jävel. Jag ska förresten till Sverige. Möbelmässor. Jag ska kidnappa Ingvar Kamprad. Kidnappning. Coolt. Lycka till med det. Tack. Vad ska du göra med honom? Ja, vad ska du göra med mig? Håll käften igen, du har inte något med det här att göra. Det är jag som är kidnappad. Det är han som är kidnappad? Ja. Men ger ni upp nu så får ni minsta möjliga straff. Du är någon som har gett mig kroniska magsmärta. Du kom in i rektum på mig, du drejt ut möblerna mina, pissade på stålampen och blåste mig ut som en fyrstickflamme. Icke snack till mig om straff. Jag är lite hungrig. Köttpullar. Jag har inte haft det så här spännande på länge. Dritt. Dritt. Så dritt.